Om du vill ha över en enstaka bild från internet till programmet Bilder på en Mac så är det ganska enkelt. Det hänger dock på att du använder Safari som webbläsare. Och i så fall så kan du helt enkelt se till att du öppnar bilden i Safari och sen högerklicka på den eller dubbeldutta med två fingertoppar om du använder styrplatta och välj Lägg till bild i bilder. Och då skuttar bilden över till bilder. Det här är ju väldigt enkelt. Det blir däremot lite mer komplicerat ifall du sen ska använda bilden vidare. Inifrån programmet bilder så kan du när du har en bild markerad välja att du vill skicka den vidare på de sätt som du har inställda på din Mac. Så du kan till exempel ganska enkelt skicka vidare den med mail. Men om du vill ha den någon annanstans, till exempel ladda upp den till en fototjänst för att beställa den på papper, då är det lite bökigare. För att du kan inte skicka vart som helst inifrån programmet Bilder, utan då kan du behöva ha den på skrivbordet för din dator. Och då gör du så här, jag ska bara minimera webbsidan här, att du inifrån programmet Bilder klickar och drar ut bilden på skrivbordet. Och då skapas det en bildfil här och den här bildfilen skulle gå bra att ladda upp till exempelvis en fototjänst. Lycka till med dina bilder!